Hej och välkomna, idag ska vi börja prata lite om Flappy Bird. Okej, så när Flappy Bird tog bort från App Store och Google Play så ville hela spelvärlden veta varför. Nu är den tillbakadragna skaparen Dong Nguyen till slut talat ut. Det råkade bli beroende från kallade produkt. Jag tror det blev ett problem. Flappy Bird kom, såg och segrade. De senaste månaderna har det enkla mobilspelet laddat ner mer än 50 miljoner gånger från App Store och Google Play. Men i söndags tog spelet bort av den vietnamesiska skaparen Dong Nguyen. Förklaringen tycks vara att det helt enkelt blev för stort. Telefoner som har Flappy Bird på sig har sålt för stora summor. Om ni har tröttnat på Flappy Bird så finns det ett spel som kallas Squishy Bird där du kontrollerar två järnrör som krossar Flappy Birdsen. Det här finns bara på datorn och inte på telefonen. Det finns en länk till spelet nedan. Lite OS. Henrik Zetterberg har spelat klart för sitt OS och han gjorde illa ryggen och kan inte flyga hem för han inte klarar av det. Nytt bombrån i Stockholm. Gärningsmannen klev in på bankkontoret med en misstänkt bomb som han hotade att utlösa. Polisen misstänker att det finns en koppling till bombhotet i centrala Stockholm tidigare under fredagen. Han hotade med att spränga banken, säger Eva Nilsson vid polisens läskommunikationscentralen i Stockholm. Tack för oss. Det här var allt för den här veckan och vi ses igen nästa vecka.